på er och god morgon. Nej men jag... Fy otäckt, min förra video startade jag. Oj, vad hände där? Vad har hänt? Min kameralins. Driver du med mig? Vänta lite. Sådär, kusten är klar. Tur att jag har beställt en till sån kamera för den här. Börja säga hejdå till mig. Det jag skulle säga var att det otäcka är att jag startar precis likadant som min förra video. Men min förra video var faktiskt alltså inspelad för, jag menar, 2 veckor sedan kanske. Men i alla fall, idag är det onsdag 17 juli. Jag står i mitt future bathroom. Vad säger du? 18. Det är 17. Klockan är typ 20:12. Skulle gått upp 10. Good job. Idag är det vlogg för att det händer roliga saker. Vi ska roadtrippa ner till Malmö. Eller är det är inte ner? Jo. Nej, det är åt sidan. Det är visst ner. Nej. Skitsamma, vi ska till Malmö. Askul, jag har bara varit där för en boksignering. Så det ska bli kul att åka dit igen. När jag var där sist så såg jag bara ett, vad heter det? Köpcentrum. Så, ja, det ska bli kul. Ja, precis som förra vloggen, jag måste duscha. See you guys later. Och just det, jag filmar ju med den här kameran nu. Nej, det sa jag. Jag ska ta en dusch. Sådär, dusch completed och såklart represent. Represent. Jag måste äta frukost. Jag ska inte filma här inne, känner jag spontant. Stökigt, ja. Och jag håller på att dö också. Nu ska vi se här. Åh, som alla gör. Vänta, stanna där. Vad ska vi äta till frukost? Du skulle ha sett det där. Det där var briljant. Jag känner mig som en äkta plockare nu. Just det. Men nu var det så här på topp alltså. Yoghurt. Du behöver miniskålar. Har du det? Är inte den till ha. Det här är ingen skål, det är glas. Jag har den här. Jag menar, jag är lite läskiga tycker jag. Not approved. Not approved. Vi måste skynda oss nu. Måste vi? Ja. Varför? Du går runt och vloggar hela dagen. Vadå då? Middag. Vadå då? Min parkeringsbiljett går ut 12:30. Aha. Så jag är klar nu, du kan ta. Är du klar nu? Ja, men du kan ta yoghurt. Ja. Den här var approved. Den var god. Ja, nej. Mm. Visst är du sjukt? Man ser så mycket den här. Ja, det är lite bra för mig. Kameran förbi. Nu syns det. Vadå? Du är vlog husband. Mm-hmm. Off we go. Hur går det? Ja. Vi ska då i alla fall till Malmö. Varför ska vi dit? Vi ska hälsa på min syster och hennes pojkvän. Eller sambo sen kanske. Mm. Det ska bli kul. Vart är ens bilen? Jag känner inte igen den. Nu ska vi köra någon helt annan bil. Ja, en liten... Du har inte provat den eller? Nej. Är den ful? Det är syrans. Hon behöver tydligen en till bil. Jag vet inte varför, men hon behöver en till bil. Hon köpte alltså en ful liten silverbil. Ja, nu ska vi se om du har fått någon böter. Jag tror inte det, va? Jag ser inte ärlig än. Vart är den? Har vi gått för långt? Wow! Ska jag hälsa på dem? Vi ska lämna den här bilen och vi ska kolla... Ja, det är därför vi kör den. Så ska vi åka tydligen tåg tillbaka. Ja. Vad gör man inte för sin älskade syster? Det är inte min syster här. Ja, liksom, jag åkte redan tåg igår 6 timmar. Nu ska jag åka tåg igen. Och sen igen för att åka hem. Ripp mig. Spak, oh shit. Hur gör man med den här? Jag vill göra... What? Känns inte så säkert detta. Oh, nu fattar jag. Are we at the end or are we at the start? 129 beats per minute from my heart. Anywhere with you is where I long to roam. Night or day, I'm taking you on. We made it to Malmö. Way. Och vi är nu, eller jag är död. Ja, jag är inte död. Jag är jättedöd. Vi är typ i någon sån här, de har som en gästlägenhet i deras lägenhetskomplex typ. Mm-hmm. Så det är trevligt. Vi har våningssäng. Ska du sova där uppe? Nej.
Vi ska ut på stan. Enligt ja, honom. Vi. Ja, det ska vi. Jag måste handla lite. Ett par hörlurar bara, va? Ja. Och alltså så här, ikväll, jag är så taggad. Vi ska kolla på Lejonkungen, den nya. Alltså, jag är så taggad. Han är ju så söt. Ja, oh, nej, jag är så taggad på det. Det kommer bli så bra. Vi ser den på engelska nu. Ja. Jag vill ändå se den på svenska. Jag vill se den på engelska. Det är ju så mycket bättre. Vad tyckte Martina och Filip? De vill se den på engelska. Oh, tack. Men det är för att ni är inte tre lika, mot en ni här. Ni är inte lika nostalgiska som jag är. Nej, men det ska vara på engelska. Annars Don Demina med i Sverige också. Måste se! Måste se han. Alltså, vi väntar egentligen på att Martina, hans syster, ska sluta jobba. Ja. Så att vi kan dra till deras lägenhet. Käka. Ja, vi ska äta tacos. Det ska bli gott. Det var länge sedan. Mm. Men ja, jag ska försöka ta mig upp härifrån. Ja, för nu ska vi ut och göra stan. Ja då! Den egentliga anledningen varför vi är här. Pokémon Go. Vi måste till alla olika städer för att fånga Pokémons. Nu är klockan av världen 12 och vi har kommit tillbaka till vår lilla grotta. Och filmen har vi sett nu och alltså jag tyckte den var jättebra. Alltså det var ju liksom typ, alltså det var ju verkligen en remake från den tecknade. Det var ju, det hände ju samma saker såklart. Det hade varit jobbigt annars. Jag typ dog. För att alla var så söta och så, allt var så fruktansvärt bra gjort. Alltså typ ja, men jag var så fascinerad över typ så här pälsen på alla djuren och typ ja, men typ naturen med allt gräs och sånt och hur alla rörde sig precis som alltså riktiga djur, så att det alltså recommend. Jag tycker verkligen ska kolla på den. Alltså, så var det liksom låtarna och det var jättebra. Beyoncé var med. Toppen. Jag är väldigt nöjd. Vad säger vi? Hur mycket får den? 5 av 5 Simbas. Det låter jättebra. Nu så ska jag fixa mig för att gå och lägga mig. Jag är väldigt trött. Så jag tänker typ att jag ska fortsätta vlogga imorgon. Ja, varför inte? Jag har aldrig gjort det innan. Vloggat flera dagar. Det är typ skrämmande. Vi ska åka tåg imorgon. Det blir kul. Ja, ja, ja. Precis. God morgon. Nu är klockan runt 11 och vi är på väg till tågstationen. Mm-hmm. We're going home. Yes. Men det har varit väldigt roligt här och alltså det komiska är ju att jag sov bättre i den här sängen än i din säng. Ja, det gjorde inte jag. Det gjorde jag. Jag vaknar alltid flera gånger under natten, men jag sov ändå bättre här. När jag väl sov så var det mycket djupare än hos dig. Du får köpa dig en sån här säng istället helt enkelt. Det är det jag är van vid, det är inte din himla flotte typ, till säng. Men ja, vi är på väg till tåget i alla fall. Och ja, det blir helt enkelt typ 2 timmar och 45 minuter tåg. Ja. Oj! Tack för den! Du ska åka själv, du åker med mig. Sant! Det här är contentet ja. Vi alla väntat på. Maten. Mm. Mm. Det är så gott alltså. Det är under. Nu ska vi ut med båten. Är du taggad? Båten, ja, jag är taggad. Du är taggad. Alltså dock, alltså, eller jo, jag var nära på att säga att solen inte var ute, men det var den. Den är ju precis där. Det ska bli skitmysigt. Först, alltså, jag är livrädd för båtar. I do not want to die, thank you. Welcome on board. Thank you. Lady. Thank you, babe. Åh, oh, vad varmt är du. Se hur länge vi överlever. Det roliga är att Carl är värsta soldyrkaren. Ja, man måste ju passa på. Vi bor i Sverige. Ja, men alltså du är mer alltså som en tjej än vad jag är gällande sol. Du är unik. Jag vistas aldrig i solen. Jag stänger alltid in mig i min grotta när det är för varmt. Some kind.
devotion that brings me down. That without my love for the ocean, I will be no one. No se om jag vågar mig över här själv. Panik. Wow. Vi är nu tillbaka i hamn och vi har varit borta jättelänge. Jag vet inte vad är klockan nu. Den är typ alltså runt 5:30. Hoppas inte att jag har bränt mig, det lär jag märka om några timmar. Eller någonting. Ripp mig. Men jag har inte varit bra på att smörja mig, så jag hoppas att det håller. Men det som händer nu, det är att Carl vill till ett Pokémon raid för att han har något quest där, så det ska vi göra på vägen tillbaka. Och sen så ska vi, ja, tillbaka, för jag måste typ ladda min mobil och sådär, och ja. Spaghetti al olio aglio el pepperons. Vad står det här? Spaghetti al olio aglio el pepperonisio. Pappardelle con salsia. Salsicia menar. Mycket grejer man behöver. 4 tomater. Åh, jag kommer inte palla det. Vi dumpar Paolo Roberto. Det var inte lätt att bestämma sig vad man ska äta, va? Nej. Nej. Vad ska vi komma fram till då? Pasta. Pasta? Mm. Vad för pasta? Den pastan vi åt någon gång vid bord. Vad var det för någon? Det var pasta carbonara. Hi. Cute. Vi är typ röda. Nej, det är bara lampan. Tjena alla Jan och Janitor. Nej, det är inte Janne TV här. Välkommen till en ny kanal och Jan TV. Nej, bort. Så vi kör... Copyright. Så det gick från att laga mat till att köpa mat. Vems fel var det? Inte mitt. Okej, nu säger så. Hur ska det gå när vi bor tillsammans? Och jag kommer bli punk på en månad. Alltså jag har inte ens bestämt mig, vill jag ha dem kyckling eller... Jo, jag ska jag det? Jag för det är ändå så här att testa något nytt. Ja, det behöver du, testa ner i det här livet. Och så det tråkiga är att vi har inga Pokémon-bollar. Vi måste ju Pokéstops. Ja, det är så här, när vi inte har några bollar, då kommer det hur många Pokémon som helst. Mm. När vi har så är det jättetort. Nej, jag ska köpa en hamburgare. En god hamburgare. Vad ska du köpa? En, det var typ någon mix med en massa kyckling. Blandning av kyckling och crispy saker. Det är nog bra. Vi får se. Aldrig. Jag råkar stänga av. Vad skulle du säga? Säg vad du skulle säga. Säg vad du skulle säga. Hade du ätit det? Då var det någonting, tror jag. Du sa att jag har aldrig ätit det du ska ta, så det blir kul. Ja. Och testa. Så du ska äta upp min mat också? Ja. Tack. Det var just därför jag räknade med det, för du äter ändå aldrig upp, så du kan alltid äta från din mat. Ja, lite win-win där. Ja, men vad ska man göra? Okej, hörni. Så det som händer nu är att först när vi kom dit så hade de inte ens samma meny som på hemsidan, så då fick jag ta något helt annat. Och sen så nu, när vi kommer hem så inser vi att vi fick inte min mat. Men alltså, vad ska vi göra? Kan man inte ringa? Alltså... Jag orkar inte gå tillbaka lite. Det var ju andra stadiet. Jag har gyros här. Jag får steka lite gyros. Men alltså, du har ju betalat för mycket gyros. Ja, jag orkar inte gå bort dit. Jag fick i alla fall en Sprite. Jag fick pommes. Du kan få mina pommes. Och så har vi gyros. Skitbra. Hemmalagar i gyros. Ja. Nej. Och vilka skorna. Och inte, gå inte. De fuckar upp menyn. Eller beställningen heter kanske. Hej mina vänner. Jag vet inte vad jag ska säga. Nu ska vi kolla på Johan Falk. Spelets regler. Vi dricker läsk.
Hon ska snart äta lite godis och sedan lite popcorn. Känner ni igen de här byxorna? Och hon har mina byxor på sig. Och så har du så korta ben. Jag nyttjar inte dem där, kanske därför. Jag hade väl dem när jag gick i tvåan eller något. Hennes kläder då är då BTS. Gråa mjukisbyxor sponsrat av mig. Hon glömde ta med sig kläder. Ja, då fick jag bjuda med. Hade du en BTS-tröja? Ja, jag är stort fan av BTS. Jag gillar han Jungkook mest. Men jag gillar mest när han sjunger det där enda ordet på engelska. Kommer du få alla BTS-fans emot dig? Alla K-pop-fans? För jag sa att de sjunger ett ord engelska. Mm. Men det är ju sant. Ja, men det är ju bra ändå. Ja, jag har inte sagt att det är dåligt. Jo, det är precis det jag säger. Du pikar. Nej, jag sa att jag tycker det bäst. Jag tycker om det bäst när de sjunger på engelska. Vilket är ett ord per låt. Det är en underliggande pik. Det är då jag når toppen liksom på wow! Wow. Sen har jag inte sagt något annat om det andra. Men de sjunger på asiatiska eller vad det är. Eller heter det? Vad heter det? Koreanska. Vad heter det? Heter det? Ja. Koreanska. Asiatiska. Nej, jag vet inte vad de är från Korea. Sydkorea. Mm. Inte Nordkorea, det har varit jobbigt. Nej, du är som kompis. Vad letar du? Nej, jag vet inte.